är kvar. Nu hejar vi på året, heter Jonathan här. Yngsta finalisten på väldigt, väldigt länge. Han kan alltså inte lägga för tidigt, utan han måste tajma sin tid exakt. Det är 4 sekunder kvar. När tiden går ut nu, så har han 59 sekunder på sig. Han får 59 sekunder av juryn. Klarar han då inte hålla sig inom 59 sekunder, så kommer han per minut, det vill säga 6 sekunder, få ett straff på 3 poäng per jurymedlem. Vilket innebär, när man summerar det, cirka 30-33 poäng. Och det är inte lämpligt. Så han börjar lägga sina sista grejer nu och ge klartecken till Brydling. Och det gör han där.